Hallå och välkommen till en ny hundsnackvideo. Först och främst så kanske ni undrar vem den här lilla personen är som ska prata om hundmöten idag. Jag heter Sofia och jag jobbar mycket med hundars beteende och coachar hundägare. Och mycket det här med hundmötesproblematik. Utan tvekan så är det det problemet som flest människor söker hjälp för. Och jag förstår verkligen hur det lätt kan bli ett problem, men det ska vi inte gå in på det i den här videon. Utan i den här videon så tänkte jag att jag ska först och främst lugna dig lite grann. Ge några råd, vad som är viktigt att tänka på först. Och ja, lite så här vad du ska göra och vad du inte ska göra. Först och främst, det som jag tycker du kan göra, det är faktiskt att försöka undvika hundmöten. Så om du bara tar 2 veckor och försöker få ner hunden i stress lite grann så att de får återhämta sig. Och efter 2 veckor ungefär, då är hunden i ett stadie, den kanske är lite mottaglig för träning igen. Och då är det dags att applicera en ny strategi. Alltså, vad ska vi göra istället i hundmötet? Man måste vara lite rustad och redo när man går ut. Samt ha en träningsplan och en träningsmetod just för att åtgärda din hunds problem. Eller jag kanske inte ska säga din hunds problem utan din hunds lösning. Det du ska göra då efter 2 veckor, det är att ta hjälp av någon som kan komma och titta på dig och din hund. Eller om någon kan hjälpa dig på distans, men se till att det är en person som har utbildning framför allt och jobbar med snälla metoder. Snälla, gå inte ut på Facebook och fråga efter råd. Gå inte på Google och läs om vad ska jag göra i ett hundmöte. För det första, i Facebookgrupper och sånt där så kommer det ju vara 1000 olika experter och kanske många som inte har erfarenhet eller utbildning, utan ja. Sen på Google så kan det också vara jättemycket aversiva metoder, och det kan också vara såna liksom konstiga tips som är svårt att få till. Och vem vet, det kanske inte är rätt för just din hund. Då lägger du ner en massa tid och tränar på någonting som du kanske egentligen inte behöver. Beteendeutredning. Det är jättebra att göra en beteendeutredning, för att då får du verkligen rannsakat hunden och liksom utesluta en massa saker så du faktiskt kan komma fram till rätt orsaksfaktorer. Och därmed lägga energi och tid på rätt träningsmetod. Jag hoppas det här var till lite hjälp och att du känner mindre oro nu. Och vet vart du ska börja. Och kanske din hund bara är lite spicy. Och du kanske bara måste ändra på några små detaljer så kommer det gå åt rätt håll. Så ta det lugnt och ta hjälp.